Hej på er och välkomna till Overwatch Halloween Terror. Hörrni, i förra avsnittet så ville jag att ni skulle kommentera till vilken gubbe jag ska köpa guldvapen till. Och jag har resultatet här, och det är faktiskt Reaper som fick flest röster. Han fick 7 röster och Ana kom precis bakom med 6 röster, så det var väldigt, väldigt jämnt där. Och som ni ser har jag Drakulaskinnet. Det är egentligen enda skin jag fått det där, vänta, det är lite tråkigt. Så har jag Biker och Blackwatch Rayers där, om man förhandsbokar spelet. Så vi ska gå in här. Weapon där. Så här ser den ut som original default. Alltså jag gillar att den har ett litet typ ett öga där, man ska säga. Jag tycker den är jävligt häftig faktiskt. Och sen 2 piper där uppe. Sen här guld, alltså okay, ja, den är jävligt cool faktiskt, det är den. Jävligt cool är den. Så 1, 2, 3, unlock 3000, yes. Åh, herregud. Nu hade jag inte så mycket kvar längre. Oj, 1800. Ja, jag har nästan 2000. Det är inte så långt ifrån faktiskt. Så här ser den ut nu då. Jäklar alltså. Den blev riktigt, riktigt häftig tycker jag. Jag spelar inte så mycket. Ska vi ta, ja, vi tar quick. Jag spelar inte så mycket Reaper egentligen, men eftersom att jag bad er att kommentera och rösta, så tog jag ju det vinnande givetvis. Det var riktigt många som röstade faktiskt, det tycker jag är skitkul. Det trodde jag, inte det skulle vara så pass många som faktiskt gjorde det, men det var det, och det tyckte jag var asroligt. Nu hoppas jag att Reaper leder här, så vi kan testa han i. Åh, kom igen Reaper. Åh, ja. Där har vi han. Reaper Dracula med sina små guldpistoler. Eller ja, pistoler, det är typ shotguns egentligen. Det behöver vi inte läsa. Det hade varit lite coolt om profilbilden ändrades när man hade ett annat skin än original. Men jag kan förstå att det inte gör det, för då hade man haft jättemånga ikoner och ja, men så här, och gå efter. Mycket, oh jävlar va. Ser ni, jävlar vad guld det var. Mycket mer än jag förväntar mig. Alltså jag har ju inte använt Reaper sen jag fick skinnet heller, så jag har aldrig riktigt sett hur det här vapnet ser ut. Dum. Nej, det ser riktigt häftigt ut i alla fall. Nej, men det var lite surt att för mig att Ana kom tvåa där. För det är henne jag egentligen helst vill ha skinnet, eller guldvapen till, men det är skitsamma. Jag har ingen rolig, nej det har jag faktiskt inte, Blossom. Jag vill ha cute spray, alltså det är en challenge jag har, som jag ännu inte har uppnått. Det är att jag vill ha cute spray till alla heroes. Jag har inte ganska många, men inte alla. Inte, jag tror inte jag har ett Reaper till exempel. Och det är väl att man ska dra sin ult på 4 pers, tror jag. Alltså att 4 pers ska dö. Jag ska ju tro att det är någonting sånt. Jag vill över här, så jag kan ta dem i ryggen. Jag tror inte det kommer funka riktigt, men vi kan testa. Vi har väl inga healers eller någonting sånt nu, ska jag tro. Där kommer till. Nej, va? Vad gör du då? Här är det fegis. Den var en roadhog också. Haha! Det funkar ju ganska bra det där faktiskt. Det trodde jag inte. Och där var en Rhine också. Åh, vad är det som är så konstigt att spela Reaper? Jag gör ju aldrig det, som sagt. Och jävlar, jag har snart min ulti också. Men han är faktiskt riktigt bra. Men det är bara att jag inte, jag vet inte riktigt varför jag aldrig spelar han. När jag spelar DPS, vilket jag gör ganska sällan, så föredrar jag McCree för det mesta. Reaper, jag vet inte. Jag spelar ju ofta, så spelar jag competitive. Och då har de ju ofta en Pharah. Och då är det skitdumt att använda Reaper. Jesus, vad jag tappade liv. Det märks att vi inte har några healers. Vi har ju Symmetra. Hon är ju support, men det, ja, men där var ju. Fan, jag måste ta den här alltså. Kom igen, skynda. Har vi ingen på pointen som. Den var kompis tur. Nu var det folk här. Gud vad otrevligt. Nej, de får den. Det var ingen som gick och stoppade dem. Det var dumt. Alltså det känns jättekonstigt. Åh, vad gör jag?
Jag feedar ju som fan nu, alltså gud. Det märks att jag, att mina Reaper skills inte riktigt existerar. Det är synd. Men alltså, när den här säsongen är slut, då är jag nästan få råd med ett guldvapen i alla fall. Vi får se, alltså det beror på hur mycket jag spelar. Jag vet inte hur mycket man får. Om jag är plät och blir... Åh, säsongen tar slut. Hur mycket poäng får man då? Är det typ 600 eller någonting sånt där? Så ja, inte riktigt kanske. Gäller för råd med det under nästa säsong i alla fall. Så då kan vi köpa till guldvapen. Då kan vi köpa samma grej igen, att ni får rösta. Men det kan vi ta då. Ni behöver inte skriva någonting i dagens video. Men det var så här skitkul att det var så många som röstade. Jag fick typ 55 kommentarer, tror jag. Om inte 60 till och med. Och det, så många kommentarer brukar jag aldrig få. Jag tror det är till med rekord eller någonting. Nästan rekord i alla fall. Hej, hej, Genji. Vad vill du? Vad vill du då? Jag tror inte Reaper är så bra mot Genji faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Vilket man ska. Ja men, åh, du hade ju sprängt så hårt där. Jag vill gå in och ta lite heals, ja. För jag känner i min kropp att Reaper inte gillar att dö. Jag vill dra min ult på något snyggt sätt här också. Nu då. Nej, och så, åh nej! Nej, vad dumt! Det där hade ju, jag fick inte en jäkel va? Åh, vad dumt! Sombra var ju beredd där alltså. Gå in på pointen istället. Men Symmetra. Okej, alltså silver fick jag mot slutet där. Alltså det gick ju jättedåligt för hela laget. Alltså, det var inte okej. Vad blev play the game här? Det var inte jag i alla fall. Det var Lennart. Oj, nej, det var Nelly. Var det där mot slutet eller? Okej, det där var snyggt. Jäklar vad accurate skotten kom då. Fast jag vet inte, det är därför Shadow Play the Game. Det var riktigt dåliga spelare vi hade i så fall. För som bra så många röster. What? What? Jäklar många premades som hade. Vad är det för? Alltså jag röstade nästan alltid, speciellt i competitive, röstade jag nästan alltid på healern. Oavsett om den healar bra eller dåligt. Vänta, healing då. What? Varför... Ja, det är för att jag healar mig själv som Reaper, eller? Jag fick guld i healing som Reaper, det var ganska coolt. Det är nog inte varje dom var för det. Jag har aldrig fått det. Alltså, jag vill ju lyckas få den där teamet där med... Nej, Reaper, Reaper, Reaper! Oh. Jag vill få teamet med Reaper nu. Eller ja, jag måste inte få just idag, men... Går det att se här någonstans? Career... Achievements... Offense... Är det här cute? Nej, det var pixel. Cute, die, die, die. Döda fyra fiender. Med en användning av... Ja, precis. Det man ska ulta en gång och få fyra pers i den ulten. Det kan vara ganska svårt. Det måste inte vara svårt om man spelar med någon. Om man spelar med någon som spelar typ Zarya. Då borde det vara ganska enkelt. Men... Så det kanske vi tar i någon framtida video eller i någon stream. Att jag försöker få... Cute spray med så många som möjligt. För jag har det till ganska många redan. Jag har det till Ana, Symmetra, Hanzo har jag, tror jag. Genji. Alltså jag har det till många i alla fall. Jag kan inte alla i huvudet, men McCree har jag inte för mig. Mercy har jag såklart. Jag vet inte riktigt vad man ska göra för att få hennes regimet längre. Förut var det väl att man ska resa fyra personer antar jag. Det är oftast att göra sin ult med fyra pers när man ultar. Eller va? Vad säger jag? Det är oftast att man ska göra sin ult och få fyra pers för att få cute spray. Men i Mercys fall blir det att ressa fyra pers, men inte längre. Nu kan du ju bara ressa en i taget, så. Och med Ana var det att man skulle någon boosta någon och den personen skulle göra väldigt mycket damage. Och jag tror jag fick den typ första gången jag spelade Ana. Oj, så det var lite kul. Hör du, Ripper? Ja men va? Var Mercer också? Rip in peace. Ja men va? Har du redan... Använde han inte den innan? Kanske inte gjorde. Haha! Är det här dumt eller? Antagligen. Bort! From the shadows! Aj, aj, vad jag får damage. Åh, spring då! Spring, spring, spring!
Jag har inte spelat Overwatch ordentligt på ett tag nu. Jag har inte riktigt haft tid. Det känns i hela mitt spelsätt. Vi har faktiskt en Mercy nu. Det är coolt. Ja, vad säger hon ens när hon... Varför blir den där... Ja, var det flashbang kanske? Mercy, du där... Oh, jävlar vad jag skadade sådär nu. Det kanske inte var jag som gjorde all damage. Hi. Things are looking grim. Just det, den fick jag nu under eventet. Ja, just det. I worked the graveyard shifter från förra året här för mig. Nu jävlar springer vi till nästa point. Det var kul om jag får en typ direkt nu. Alltså, jag har mest damage och mest objective kills och silver på resten. Så det är ganska bra. Men jag känner inte att jag levererar så mycket tyvärr. Oj, vad du ger damage, ni jäkel. Jag vill ha heals här. Hallå, kan jag få ta healthpacken här? Nej, det får jag inte. Ja, de har en turret som är trasig. Alltså det är nice med Reaper, för han kan ju relativt enkelt ta sig upp bakom fienderna. Aj. Jag behöver heals alltså. Kommer jag få det? Tveksamt alltså. Nej, va? Åh, vad dåligt. Jag ville ha heals, men jag fick inga heals. Det kanske var svårt för Mercy att se det där då. Alltså, ska mitt team ta över det ensamma nu? Nej, det är inte okej. Jag vill ju vara med och leka, vad fan. Vänta, hörde jag någon? Nej. Alltså varför dör jag? Alltså what? Mitt lag dödade jag allihopa ensamma. Oj, nu dog ett par stycken här. Hörrni. Ni får inte vara med. Oj, vad dåligt. Oj, vad dåligt. Det här var riktigt dåligt av mig. Oh! Nu då. Åh! Nu dör de som smör alltså. Dör som smör. Vad är det för? Alltså Tracer. Det är ingen som tycker om det, jag vet inte det. Haha. Ja, jag tror vi vann den där alltså. Jesus. Jesus Christ alltså. Det där var alltså det är kul att spela Reaper när man väl gör det faktiskt. Jag borde göra det lite oftare. Nej, nu var det Rudolf. Det var Lennart och Rudolf. Och se vad han lyckades med. Det är inte en ulti, för fan var 49. Oh jäklar. Ja, okej, det där var ju inte jätteimponerande om jag får säga det. Och jäklar, han har guldram. Det var inte dåligt. Kolla, nu röstar man Mercy här för att jag är en good guy. Men, tack så hemskt mycket för att ni tittar på den här videon. Vill ni se fler gånger när jag öppnar guldvapen, så heter det inte. Oh, jag har faktiskt några schyssta sprays här. Ja, men som sagt, vill ni se när jag öppnar fler vapen? Jag har 1887 nu. Så jag kommer ju ta tag i när jag får råd igen. Ja, så får ni kommentera och tumma upp. Och givetvis prenumerera om ni känner för det. Ha det bra nu. Hej då!